Hvis du vil, du må ringe meg. Hello. Hello. Hello, guys. Hello, guys. What the fuck is this? I find something random in the forest. Oh my god. Oh my god. I think it's gonna eat me. Emil! Jag vet inte hur man gör. Aj. Så. Nej, du har inte samma pissnäge som jag. Men vart är din hemskärm då? Då går man ut här på. Vad heter du på snabb? Snap. Vad heter du på snabb? Vad är det på då? Men vad heter du på snabb? Titta det då. Men jag orkar inte bry mig. Nej, skitsamma. Då får du inga följare. Men. Jo, eller va? Nej. Då får du inga följare. Men nej, det är så här. Jag får dem med lite öl. Ja, men här, du kan ju skriva vad fan du vill. Adda, snä. Men det är bra om du kan skriva också. Vadå? Love, men vill du köka in? Det är så äckligt varmt. Det är jävla riktigt röja. Skulle vi snälla? Hector i Lund, brorsan! Åh, min hand! Tränar vi nu. Det är du som har tre minuter. Och den här killen tror att han är någonting. Lång jävla blondin jävel. Men vilka är ens? Som har det eller? GN skriver. Vilma skriver GN. Vad är klockan? GN. GN. Klockan är sju. Sju. Vad fan är det här? Det där får du skriva in. Jag fattar inte. Vadå date? Jag ska dejta någon.
Kurva! Kurva! Men Emil, kan du skriva in det på riktigt? Vad för då? Jag förstår inte! Men för gör jag det då eller? Och käften! Och då VG igen? Och då dejt. Jag ska inte gå på någon jävla dejt. Gör det där, aborsen. Hur mår ni? Käften. Vad fan heter hon? Man lo efter lio eller halvtio. Vad du var på en sån. Vad fan har du dödat dig? Jävla hallå efter all nya video. Vad gör du? Jag ska ha orten. Hallå orten, vi kör! Vad? Var är min morsa?